Du har alltså beslutat att avsluta din spelarkarriär, kan du berätta? Precis. Ett tag sedan kom jag fram till och hur sorgligt det är och tufft och allt det där, men det enda rätta och enda beslutet är ju att mina matcher är färdigspelade. Och jag bestämde i somras att försöka rehabba foten och träna hyfsat som vanligt vid sidan om Storvreta och andra tränarjobbet. Och nu har vi kollat det där och vänt det där kortet och kroppen är sönder. Ja, det var dags att ta det här beslutet. Hur har reaktionerna varit från din inre cirkel, de som du liksom pratar mest med? Ja, jag tog ett beslut och ett tag sedan. Jag grät 2 timmar och sen började ringa runt i familjen i Finland och närmsta vännerna och samma sak här i Sverige. Och det är väl blandat. Alla förstår och de har ju känt hur mycket jag har offrat de senaste 5-6 åren. Och träning och familjen har offrat och jag har varit ifrån familjen och det har kostat mycket. Dubbla mängder träning och rätt mat och vikten nere. Och så min mamma till exempel, hon grät av lättnad ju. Och det är inget illa menat, men jag tror att Cecilia, min fru, var lite likadant. Att oron är så stor att någonting ännu mer och ännu allvarligare kommer hända. Så, det är som alltid, hela karriären och livet. De närmsta familjen, min familj här och min familj, mamma, pappa och lillebror och närmsta vännerna och närmsta lagkompisar. Så det är bara stöd och kärlek som man har fått och det kommer inte försvinna även om man inte spelar. Men det har jag ju fått nu också. Men jag tror att efter den dagen, ganska sorglig dag och tuff dag när jag ringde runt och berättade, men jag har väl försökt härda ut mig själv och sånt att nu när nyheten kommer ut till innebandyvärlden så jag tror att då kan processen börja läka och sorgarbete och det har ju varit mitt liv och min passion och kärlek. 39 år har jag idrottat, 25 säsonger i högsta nivå i Sverige och Finland och 23 år i finska landslaget på här sidan, så det kommer bli tufft och hoppningsvis, som ni sa, de här sista åren har ju kostat och jag har betalat pris för att kunna spela i VM och i klubblagen. Att hoppningsvis en liten börda från axlarna skulle falla och man skulle kunna andas lite lättare och sen som sagt låta tiden gå och jobba igenom den där tuffa perioden. Men det är ju prat som att du inte kan sluta. Kommer du någonsin tappa suget för att spela? Nej, jag skulle ljuga om jag skulle säga att det är klart att jag hade velat spela. Och det var därför jag ju ville kolla ju om kroppen fungerar och om jag har fight i kroppen. Så det är klart att jag hade velat spela och jag vet att själva spelet går inte ifrån kroppen och så. Men det är ju ingen mening när man behöver lite hjälp att få strumporna på när man kommer från träning eller någonting. Och när det är så många kroppsdelar som är sönder så timmarna tar slut på dagarna att rehabba de skadorna och sen göra vissa dagar 3 träningar som är uppehållande eller utvecklande. Så nej, jag har ingen annan alternativ oavsett hur mycket jag skulle vilja och kommer vilja spela, så det är det enda rätta. Men du lämnar ju inte innebandyn, du är ju kvar i assistentrarna i Storvreta. Hur ser du på din innebandyframtid? Det får vi ta. Som sagt, andra tränare i Storvreta och från förra året när jag hoppade med kryckorna och kom och var en andra tränare och sen i år. Det har varit också en liten räddning. Det är ju, skadorna är alltid tuffa, men när man får skada som 42-43 år och framtiden är oviss och man hamnar ännu djupare på tankarna och oro och allt det där. Men nej, jag kommer säkerligen vara en lång tid framöver inom sporten och göra någonting. Sen att om det
en lång period att vara tränare på ett eller annat sätt eller sportchef eller förbundena eller vad som helst, det vet man inte. Och jag har inte, som sagt, jag har haft så mycket tankar att spela karriären och försökte se fram till VM i Hartwall som kommer. Att de tankarna var ju att jag vill vara med och tävla och sånt. Så vi får ta framtiden sen nu, men nu, som sagt, vi har ju med vårt lag, vi jagar SM-guld som varje år Storvreta gör, men vi jobbar dagligen att vara värda att vinna på våren och hoppas att vi spelar färdigt säsongen och att man inte delar medaljerna utan att spela. Hur stort skulle det vara att vinna SM-guld som tränare? Det är ju väl samma känsla när om man är bäst, laget är bäst, så i och för sig, jag vet inte, jag har aldrig upplevt som tränare, men jag antar att vi tillsammans har varit det bästa. Så det kommer inte förändras, men det är klart det är lite annorlunda när man är inte inne i plan och påverkar spelmässigt, men här är ju vid sidan, det är ju mycket större, eller ännu större bild om man säger så, att man kan hjälpa så många, alla individer i laget och alla beslut som tas. Och sen man kommer inte ifrån att vi, Oskar som är huvudtränare, är en fantastisk tränare. Vi är där för att hjälpa killarna. Det här är ju spelarnas spel. Det är de som gör besluten och spelar på plan. Och vi ska sätta bara ramar och ge möjligheter om att de kan bli så bra som möjligt på dagarna när vi tränar och spelar. Nu vill vi ta en dag i taget såklart, men om man ändå försöker blicka fram lite, skulle man kunna tänka dig se dig till exempel bakom Finlands bänk? Ja, ingenting omöjligt. Det finns ju förbund här i Sverige och det finns förbund i Finland och allt det där, men det får man ta sen. Jag är ganska ny i den här branschen, och även om jag har kunskap och jag vet att jag skulle klara av, men jag har utöver mitt kunnande så jag har mycket att lära också. Och framförallt måste få distans från att jag upplever fortfarande att jag är spelare i hjärtat och hjärnan. Och jag har levt det där livet så länge och sånt, att ha distans från den och ännu mer, om det kan nu bli, men ännu mer, du vet, att man har släppt det där spelargrejen och sen vill jag bli tränare bara och sånt. Så. Men vi får se vad framtiden visar. Vilka nycklar ser du annars till innebandyns utveckling i stort? Oj, nu är det tunga grejer. Utvecklingen är ju Finland och Sverige och Schweiz och Tjeckien jobbar ju hårt. Det viktiga för utvecklingen internationellt är ju att, och det har jag sagt många år, att få med först någon eller några av de här stora länderna i världen. Vi pratar Ryssland, USA, Kina, Tyskland till och med och sånt. Att när en av dem börjar satsa jättemycket eller mycket, och då kommer en kedjereaktion att de andra stora börjar också. Och jag vet att i många fall, som Rysslands fall, de väntar att innebandy blir OS-sport. Och då kommer de hitta system och pengarna att de vill bli bäst, och då skapar det en kedjereaktion. Men jag anser att både Finland och finska topplag och Sverige och svenska topplag är ju livsviktiga att sprida budskap och visa den högsta nivån av innebandy i världen och sprida den och kanske göra resor till de här nyare mindre länder och hålla lite camp och visa och lära tränare och allt det där. Men de här frågorna, oavsett hur bra man jobbar här, och det är inte så att Sverige och Finland står stilla, utan man vill ju hela tiden bli bättre och utveckla organisationer och förbunden och allt det där. Så sådana här frågor kommer ta tid. Innebandy är fortfarande, vi är inga barn längre åldersmässigt innebandy som sport, men inte ens tonåringar heller ju att fotboll och hockey man har spelat 140-150 år, och om man tar 80-talet, 70-talet, så det var inte i Sverige eller Finland proffssport heller ju, att folk jobbade och så allt tar sin tid, och så ska det vara också. Att jag
jag stöttar det där stadiga, långsamma växten. Att inte bara explodera upp och sen man kan inte hålla sig där utan jobba stenhårt, lära saker. Och utöver de här sagt så innebandy måste jobba i enad front ju, i hela världen nu. Mängderna börjar bli ganska stora, att det skulle räcka till OS och allt det där. Men vi är ung sport och vi har inte råd att jobba spretigt utan alla i samma båt och åt samma håll. Så, häftigt att se vad har hänt om 20, 30 eller 40 år. Och förhoppningsvis man är fortfarande här och kan följa VM och klubblagsmästerskaperna och allt det där. Och det blir intressant. Men jag har en stor tro för innebandy långsiktigt. Det krävs lite att competition i världen blir lite eller ännu tuffare och bredare. Det har fortfarande varit lite stora nivåskillnader och Finland och Sverige går fort framåt och Schweiz och Tjeckien också där bakom. Men sen blir lite dipp där ju att få i alla fall 6-8 lag som tävlar om medaljer och realistiskt sett ju. Alla kan ju vinna och så men lite bredare competition så det kommer bli bra. Det är en väldigt bred fråga, men vad tar du med dig från dina spelarroll? Oj. Alla de människorna och nu när vi är här i IFU Arena och Fyris av tiden, det är ju de människorna ju. Varenda kille som man har spelat med, lagledningen och läkarna och fysioterapeuterna och fansen och hela Storvreta-familjen och sådär. Det är ju de människorna som man kommer bära i hjärtat tills man dör och många vänskap för livet och glädje och sorg och pokaler och vinster, förluster och det är ju precis allt. Det är ju som i livet också men det är när vi är här och i IFU och det är klart du Jesper Berggren och Matte Samuelsson och Henke Stenberg och Hannes Öhman som jag spelade redan i Balrog och finska landslaget många år. Så det är klart det är ju speciella år när vi spelar ihop. Vi gjorde ett och annat mål och jag har haft några andra gånger också under karriären i olika lag att det har klickat och vi har hittat kemin och förståelse för varandra och tydliga roller och sådär men det var väldigt speciell formation och en stor ära för mig att spela center i den och det är ju häftigt och samma sak ju både i den femman som vi pratade om varenda lagkompis att vi har ju vuxit ihop ju. Det har gått så länge tid att man var ung eller yngre i alla fall i min del. Vissa var ju jätteunga och man har blivit pappa. Livet förändras och sådär så det går ju bortåt eller hur säger man nu att det är inte bara innebandyplan som man bär de här alla minnen och vinsterna och förlusterna utan det är ju utanför och den där brödraskapet som jag skulle rabbla upp hur många namn som helst som jag vet att om jag ringer och någonting är tokigt så de skulle komma direkt och hjälpa och det är den som är den stora grejen. Alla kan räkna pokaler och i toppidrott och elitidrott det är ju våran CV och betyg som lag och individuella idrottare att vad har man uppnått men det är ju enkelt att säga men människor det är ju den stora grejen och det är den som man kommer sakna mest i omklädningsrummet och stora matcher, tävlingar, tryck som i Fyris av det där. Ingen annanstans har en sån tryck och stämning och det där kommer man sakna för evigt. Så enkelt är det. Men kan vi komma och se en Konen i en Storvreta-match igen? Ja, det är möjligt. Jag har ju 2 söner och det är ju upp till dem hur långt de vill inom livet och idrott och allt det där. Och
vi som föräldrar, vi stöttar dem och så, men det är deras beslut och allt det där. Men Gabriel är ju 16 så han börjar närma sig och jag är otroligt stolt över mina båda söner förstås, men Gabriel som han har blivit en smart, kan sköta sig själv och respektera andra människor. En ung man och otroligt stolt och en lovande innebandyspelare också, men det är ju en helt annan sak. Och, ja, det vore trevligt och det måste man erkänna nu att om min kropp håller, att det funkar så att det vore inte helt fel att jag skulle kunna klä på mig en gång, även om det bara är ett byte eller powerplay eller vad som helst. Vad Oskar tycker att det är rätt, men det hade varit brutalt vackert att avsluta karriären i en ambulans i Helsingfors. Och kanske mer på mitt sätt, att man får bära ut mig. Men jag tror att jag skulle få lugn och ro i själen och hjärtat att en gång till klä på grejerna och säga hej då på plan och inte i ambulansen.